drog igång den här kampanjen som är... som är baserad på över 200 berättelser om sexuella övergrepp. Från anonyma berättelser om sexuella övergrepp som vi har fått in. Så, with respect. Jag är bruten för resten av livets straffar. Jag förbannar på att han aldrig kommer fatta. Hur jag försöker det minnen för djupet. Så det jag kommer aldrig vara den där tjejen som du önskar. Försök stå på dig, var modig och stark. Hur jävla lätt är det när mannen då får sota för allt. Vad tar jag vägen? Vad tycker du jag ska gå när mina djupa sår är värda fängelse för han i ett halvår? Är du säker på att det faktiskt har hänt? Och kan man ställa den frågan till någon som just har fucking kränkt? Ligger vaken om natten och hatar min kropp. För flera tusen gånger valde jag och inte säga stopp. Vem ska jag annars lägga skulden på? Jag var ung ändå, så jävla dum och på. Mitt hat äter upp min lust och gå av. Fan, min kropp är ett skal som jag inte klarar av. Lämna mig ensam. Jag dör aldrig själv eller delar den här känslan. Försök till tröstande ord är det jag får. Men tiden läker inte såna här sår. Ja, tiden läker inte såna här sår. Jag sa aldrig nej, så jag är din och du kan göra vad du vill. Du kan ta mig där jag aldrig blivit tagen. Supa ner mig, knulla mig fast jag är avslagen. Du kan kör upp en flaska i min fitta tills jag blöder. Skryt om dig framför dina boys och dina bröder. En sång som du vill lära dina söner. Så syssla mig. Låt mig vara.